bloggen. Nu är vi i bussen och vi är på väg norrut till Hudiksvall. Och nu ska jag se vem som kör bussen just nu. Det är Anders. Hallå Anders. Hallå bloggen. Går det bra tycker du? Ja, det går rätt så bra, lugnt och matligt tempo här. Vi har lite fler chaufförer då. Geron ska också köra och Alf kommer att köra lastbilen så. Men just nu kör Geron lastbilen. Här har vi Hanna. Är du på bra humör? Ja, men faktiskt. Jag låg hela dagen igår, eller inte hela, halva dagen låg jag i min soffa. Och var helt slut faktiskt. Det hörde du var när du ringde mig där först. Ja, du lät väldigt trött. Jag däremot, jag jobbade igår hela dagen. Men jag fixade allt. Hemma, packa och sånt, alltså sådana saker. Ja, vi ska titta vidare. Jag jobbade också igår då och städade bussen. Ja, det gjorde du. Ja, var så duktig så. Här har vi Susanne. Här får vi ha Leo där borta. Vi har Jimmy, tjena Jimmy. Vi gör ett blogginlägg här till hemsidan bara. Allt under kontroll? Allt under kontroll. Härligt. Är det bra i bild där eller blir det mörkt? Jo, det är bra. Ja, mycket bra. Sen har vi Noah såklart, tjena. Tjena, tjena. Alice Gut? Jajamän. Är du taggad? Ja, blir bra detta. Ja. Vi går inte upp, man går upp här borta, men vi struntar ändå, de kanske sover eller något. Vi är i alla fall på väg nu och ska hämta Alf, vår lastbilschaufför. Och sen ska vi hämta några på ett par ställen till. Sen bär det av. Norrut.